Hej, jag heter Malin och jag jobbar med det jag också brinner för. Klimat och hållbarhet. Sa du att det brinner? Och det här dessutom på världens bästa plats, Jakobstadsregionen. Men hej och Lasmo här. Och vet du vad? Jakobstadsregionens alla 5 kommuner har jobbat aktivt med klimat och hållbarhet sedan den gemensamma klimatstrategin godkändes. Jag te sitter kö. Puntien lisäksi myös seudun yritykset tekevät hyvää vastuullisuustyötä. Började vara snudd på en rätt hållbar region kanske? I regionen vet vi att avfall helt enkelt är resurser på fel plats. Että suomalaiset heittää vuosittain roskiin keskimäärin 20-25 kiloa ruokaa. Och vi vet att finländare årligen konsumerar sådan mängd resurser som att vi skulle ha cirka 4 jordklot. Men hur många jordklot har vi egentligen? Jo, bara 1. Mitä me täällä Pietasaaren seudulla tehdään? Meillähän on strategia, mutta miten sen toimenpiteet näkyy? Vi har försökt att få regionborna att röra sig mer klimatsmart och hållbart. Till exempel genom samåkning, att cykla till jobbet eller också att cykla med mattor till mattvätt. Vi har också försökt få folk att lära sig mer om bland annat cirkulär ekonomi, energifrågor, hållbart byggande, hållbar transport och också mer om hur man främjar biologisk mångfald. Det är ni. Nu är det dags för en rapport från fältet. Först ut är Nykarleby. Här i Nykarleby stad jobbar man aktivt för att minska på matsvinnet. Veronica är den personen som har drivit kampanjen. Berätta, vad är resultatet? Vi minskar matsvinnet på en vecka från 100 gram till 21 gram per elev per vecka. Så här tycker jag själv är jättebra. Hörrni, wow! Och vad gör ni till näst? Nu håller vi på så vi ska få bort det här svinnet som uppstår när vi skickar maten från centralköken och ut till fördelningsköken. Det jobbar vi aktivt med och i nästa år så kommer vi att delta i ett matsvinnsprojekt som Luke ordnar. Häftigt! Visste ni också att Nykarleby stad vann Jakobstadsregionens nyinstiftade hållbarhetspris inom kategorin kommunalt initiativ? Inte illa. Också barnen i Nykarleby drar sitt strå till stacken. Vid daghemmet Guldvinge, där hållbarhet är en del av verksamheten, där har man Kompostina som hjälper barnen och lär dem hur man ska kompostera. Häftigt va? Här kommer jag cyklandes med den lånade cykeln från Larsmo huvudbibliotek. Förutom böcker kan man alltså låna cyklar vid biblioteket. Utöver det här så har Larsmo också tänkt på det här med långsiktig planläggning. Det är nära till allt. Åh, förresten! Det här med olja är något som Larsmo också har gjort sig av med. Nu satsar man mer på förnybara energikällor vid uppvärmning. Nu är jag i energiska Pedersöre. Vindkraft, solenergi och biogastankstation är några av de saker man satsat på och satsar på. Man har även anställt en teknisk fastighetsskötare. Hen ser till att fastigheterna bland annat värms upp och kyls ner energieffektivt och energisnålt. Här i Kronoby är man bra på det här med uppföljning.
Här mäts det. Och också det här med hållbar utveckling. Det är något som är viktigt inom bildningssektorn. Till exempel har en skola redan grön flagg miljöcertifiering och flera andra skolor här i kommunen är på väg att få en. Ja, lentokententie, kronopyse, sai vihdoin viimeinen pyörätiensä. Ja pyörätiehankkeita on myös vireillä. Pietasaaressa kiinteistöjen energiakulutuksen optimointi on tärkeässä roolissa. Och från det ena till det andra. Hej Anna! Hej Malin! Alltså det här med fågelvatten som ni satsar på, vad betyder det? Ja, fågelvatten är vattenområden som är viktiga livsmiljöer för fågelarter som är hotade eller fågelarter som håller på att minska. Och därför vill vi då skydda och vårda de här områdena. Och det vill vi göra genom att göra grundliga naturundersökningar och restaureringsåtgärder som förbättrar de här områdena som boplats eller områden där fåglar hittar mat och skydd. Så där. Vill du veta mer om Jakobstadsregionens klimat- och hållbarhetsarbete? Gå in på Concordias hemsida jakobstadsregionen.fi. Där kan du läsa mer bland annat om klimatstrategin och om uppföljningsrapporterna. Har du frågor du vill ställa om klimatarbetet? Ta kontakt med någon av dessa. Till exempel Anna, Veronica eller Johan. Ha en fantastisk klimatsmart och hållbar dag i Jakobstadsregionen. Här på världens bästa plats. Hej då!